Hej på er och välkomna. Jag sitter just nu och sminkar mig lite grann. Jag är så otroligt taggad på den här videon för att jag har velat filma en sån här video så länge. Och det är en video där jag stylar min pojkvän och sambo Carl. Alltså hur kul. Jag skulle ändå säga att han har inte en dålig stil, men man kan inte riktigt definiera hans stil. Den är väldigt så här basic, och jag gillar verkligen basic stilar på killar. Jag tycker att det är väldigt väldigt fräscht. Men han kände så här igår att han ville köpa nya kläder, och jag bara yes, yes, yes. Den meningen har jag inte hört på länge. Så att jag är ju så taggad. Så igår satt jag och kollade massa olika hemsidor för att hitta inspo och lite snygga kläder, för han vill ju då att jag ska hjälpa honom. Jag har ju en plan, att han har ju en basic stil, men vi ska göra den lite roligare. Jag har ju nämligen en inspirationskälla till den här videon, och det är ju Erik Forsgren. Han har verkligen skitsnygg stil, skitsnygga bilder by the way. Men den är liksom väldigt simpel men så fräsch. Exempelvis en svart polo, ett par svarta kostymbyxor, ett par vita sneakers och keps. Hur fräscht, en klocka, uff, så bra. Han har liksom så här en vit tight t-shirt med ett par blåa byxor, så fräscht. Så jag har tagit lite inspiration från det. Sen så kommer jag sätta ihop lite olika outfits och visa er helt enkelt. Och så kan ni få typ rata. Alltså så kul, så jag är skittaggad på det här. Och just det, min plan också är att han ska få testa någonting som han inte är helt bekväm med heller. Att han får gå lite outside his comfort zone. Jag vill supergärna att han ska köpa typ en sån här silverkedja och ha till typ en vit t-shirt, alltså så himla snyggt. Och ringar, så här chunky rings. Jag tycker det är så snyggt på killar, så att det ska jag tvinga honom att testa. Så tanken är nu att vi ska in till stan. Här i centrum så har vi H&M som vi ska till, och sen så kommer vi åka till en liten minigalleria där det finns Jack & Jones. Eller visst finns Jack & Jones där? Ja. Din så här stil, det är ju väldigt så här simpelt typ nu. Han har bara en simpel beige tröja och ett par blåa jeans och ett par sneakers. Det är ju skitsnyggt, men det vi gör är att göra det piffa till det. Ja, piffa till och göra det lite roligare, lite mer stylish, men ändå att det fortfarande är du. Men att det fortfarande är du, för annars kommer inte du ha på det. Ifall du inte känner dig bekväm. Nej. Men jag kommer köpa några saker. Allt som är svart får jag på mig. Ja. Och vitt. Jag ska köpa några grejer som jag måste tvinga på dig att testa. Så mycket. I'm so excited. Smickan. Ja! Du förstår inte. Igår så satt jag på massa olika hemsidor. Så att i min så här, utforskare, eller på nätet på min mobil, så har jag massa kläder från typ H&M och så här. Men just på grund av att utbudet är väldigt lågt i affärer, så kanske vi inte hittar allting, så då kommer jag beställa. Men det som vi hittar kommer vi kunna köpa idag, helt enkelt. Sen ska vi kolla på skor också. Ja, men det hittar vi inget här. Nej, men jag tänkte att vi kommer ju beställa det. Skor. Hold up, place go wild when I pull up. They all on me like I want some. Think I got what you need, well I have none. Hop off, you're a freak and I'm handsome. Slide up in the club like two chains. This snake is on top of the food chain. Stand out like a star, no new name. Vi har nu varit runt här lite i stan, och alltså jag förstår inte att världen är verkligen emot oss att filma den här videon. För att igår så skulle vi filma den här, men då var allting stängt. Upptäckte vi när vi kom dit. Och sen så nu när vi gick till H&M så hade de stängt ner deras provrum, så det gick inte att prova så bra. Men vi har i alla fall på H&M provat lite storlekar, så du vet vad du har för storlekar i olika plagg där, så vi kan beställa. Sen så var vi på... Nej, men du hittade på jeans där, ja, gjorde du i alla fall. Jag köpte en hoodie också. Nu så ska vi åka till Jack & Jones, som ligger i en liten galleria. För att det finns en skitsnygg t-shirt här. Och vi vet inte om den finns där, men vi hoppas att den finns där. Nu är det några dagar senare. Carl sitter och lyssnar på någon travpodd just nu. Men det har gått som sagt några dagar, och vi har lagt flera olika beställningar på olika sidor. Och nu är vi redo att göra den sista biten på den här videon. Jag ska nu ta om, vad heter det?
mix and match och få ihop lite outfits. Och så ska ni få se resultatet helt enkelt. Jag är så taggad. Jag har hittat några riktiga nice grejer. Men jag kan ta och visa er. Nu som sagt, jag ber om ursäkt för det som är i bakgrunden. Vi la en beställning på H&M. Här har vi slim fit t-shirtar. Vi har en långärmad t-shirt i svart och vit. Smycken som man ska få prova. Se om man gillar den så skickar vi tillbaka. Men han ska ju få testa lite nytt. Lite polo t-shirtar om man ska säga. Och den här har en snygg dragkedja. Något man aldrig skulle se Carl i annars. Men det är så snyggt. Sen så här har vi ett par skor jag beställde. Vagabond. Ett par svarta sneakers som är i mocka. Det enda med dem var att de var lite stora. Men vi kommer ha dem för videon. Sen kommer vi skicka tillbaka och byta storlek. Och här har vi det som vi köpte på H&M. Det var lite jeans och sådär. Vi har kostymbyxor. Här har vi hoodies som jag har köpt. Sen så har vi även en jacka som du hittade på jeansbolaget. Okej, nu har jag fixat ihop massa outfits som Carlis ska få prova. Carlis. De älskar Carlis. Ja, som sagt, jag har fixat ihop outfits. Och kom ihåg att med de här plaggen, man kan verkligen mixa och matcha det verkligen hur som helst. Men jag hoppas att ni ser plaggen bra och sådär. Är du taggad? Jag är så taggad. Nu är det liksom the final result efter det här kämpandet vi har haft med att hitta kläder. Jag har första outfiten här. Så nu ska jag få gå och slänga på. Ja, och sen så skor. Och sen får du helt enkelt komma. Okej, okay. Bye bye. Jag känner mig som design gammal. Wow. Titta på detta. Vad tycker du? Det är roligare än vad du har annars. Ja, det är ju basic men ändå lite... Roligare. Roligare. Så skorna, de är ju från Vagabond. Och sen så kostymbyxorna är från Jack and Jones. Och bikini från H&M. So fresh. Kan du snälla en gång hämta din svarta keps? Nej men titta. Wow. Nice. Mm? Very very approved. Approved. Hallå, de får helt enkelt ta och rösta så här approved eller not approved. Nice. Så här har vi samma byxor fast vi har en hoodie från Jack and Jones. Det som är så nice med dem är att de är liksom stora eller vad säger man, tjockt. Och sen så har han sina vanliga vita Nikes till och det som är så nice som ni ser. Vi har svarta detaljer. We like, we like. Jag ska också prova. Väldigt snyggt. Ja, då kör vi nästa då. Den här är verkligen inte du med smyckorna. Vi kör med samma byxa nu. Detta är sista med den här. Men så att ni ser hur man kan styla en olika. Samma sko, för han orkar inte byta. En vanlig svart t-shirt. Och sen så har jag slängt på honom en sån här. Jag vet dock inte vad jag själv känner. Vänta. Jag är obekväm. Du känner obekväm? Ja, jag känner mig obekväm. Ligger långt egentligen ringar också. Ja, så tog de här klockor ringarna. Klockor däremot, det bär jag. Det gillar jag. Jag gillade ringarna jättemycket. Kedjan vet jag inte. Men vi ska testa den. Vi ska testa den på andra... Nej. Men vi ska testa den halsbandet på någon annan outfit också. Men... nej, men jag gillar det. Jag kom på att vi hade en till outfit med de här byxorna. Kom ut, show yourself. Så här är vi också så här med dem, att det matchar med det svarta på skorna. Och så är det här en logga på t-shirten. Den här är från den är från Jack and Jones också. Jag gillade kedjan med till den här outfiten faktiskt. Ja, den sticker inte ut lika mycket. Nej, och den är grå också, liksom silver, det matchar ju byxan. Mm, mm. I like. Mm. Mm. Förutom den här. Vem sa du att du såg ut som nu? Ser ut som Einar. Ser ut som Einar. Nej men det här tyckte jag om. Wow. Handsome. Nästa outfit är en riktig Carl outfit. Men att den är lite mer stylish. Han älskar bara helt svarta outfits. Så då har jag stylat en sån typ av outfit. Men som sagt lite roligare. Här har vi det. Så det är de med Vagabond-skorna. Det är samma typ av kostymbyxor fast i svart från Jack and Jones. Vi har samma typ av t-shirt fast i svart också från Jack and Jones. Och en typ, alltså vad ska man säga att det är? En skjortjacka. Den är från märket Selected, vad heter det? Jag kommer inte ihåg vad den hette. Men den är i alla fall från jeansbolaget. Vad tycker du Alfons? Jackan är ju någonting som du alltså, aldrig haft innan typ. Vad känner du om den? Är den snygg? Gillar du den? Ja. Mm? Och sen så har vi fortfarande ringarna. Vi tog av halsbandet för han kände sig för gangster. Det var för mycket för dig. Rätt tacksam ändå att du inte vill ha det för nu får jag det. Ta av dig jackan en gång. Vi stoppade in den t-shirten denna gången. När vi hade den vita så var den bara
att den hängde ut. Här har vi det. Skitsnyggt. Fräscht. Okej, ny outfit. Fortfarande samma kostymbyxor, samma skor. Men vi har en vit t-shirt. Alltså skitsimpelt, men fräscht. Stylish. Stylish. Vad tycker du? I'm so stylish. Kan du hämta din keps en gång? Ja, det är snyggt detta. Very nice. Och jag gillar på byxan. Det är liksom så här detalj här. Som jag tycker är väldigt snyggt. Och då är det nice om man har instoppat. Det här är väl typ det du... Alltså som nej, är, ja, det är närmast det du brukar ha på dig i vanliga fall. Den här sweatshirten hittade vi på H&M. Och sen, han behövde nya jeans. De är från H&M. De är uttvättade, vilket är mycket snyggare än helt svart. Ja, den här är den som är tråkig med tanke på att det här är du. Men snygg. Next outfit. Ja, väldigt vårigt. Så här har vi en polo. Den är från H&M och den har en sån här dragkedja. Ja, det är lite märkligt. Nej, men det är snyggt. Men det är ingenting man har sett i innan liksom. Nej. Så det är kul. Och nu kommer Kevin. Jag får ringa. Lite obekvämt. Jag hade halvfamilj också. Det var ju... Ja, men det kom vi fram till inte var så bra. Ja. På dig, det. Kanske. Men sen har vi i alla fall jeans. Väldigt snygg ljusblå färg. De är inte för, alltså typ att man har dratt upp saturation på Lightroom typ. De är så här lite mutade. De hittade vi på jeansbolaget. Och sen så dina skor då. Och så nu kommer vi på att klocka också. Det kan man ju styla med. Väldigt vårfräscht. Okej, här har vi näst sista outfiten. Så ser det ut. Väldigt vårfräscht också. Nu blir du lite hipster också med din mössa. Nej, men jag tyckte det var snyggt. Alltså simpelt. Fräscht. Och så har jag en svart klocka till. Ja, precis. Skitbasic bara från H&M liksom. Den var snygg. Sista outfiten. Wow. Det här är ändå också... Ja. Det är också rätt du. Det här är jag. Men upgradat. Ja, typ. Ja. Allt är snyggare, fräschare. Ja, men det är för att det är nytt. Ja, jag menar det. Jag var slet med kläder. Ja. Men jag gillar verkligen hoodien. Alltså den är verkligen så här fluffig och säger man stor typ. Det är nice. Och sen så skorna gillar jag. Du har ju sagt att du inte gillar svarta sneakers till jeans. Vad känner du nu efter den här videon? Har du ändrat dig? Ja, som det gäller ju att man måste... Ja, är det svart här uppe så är det ju bra. Ja. Annars blir det inte bra. Men det jag gillar med dem är att de har ändå vit sula. Så att de inte är en svart klump. Va? Så där hörni, nu har ni fått se massa outfits med plaggen. Vi har även alltså, några fler typ basic plagg. Men överlag har ni fått se allting. Och vad har du tyckt om detta? Nej, det har varit vad kul. Det var kul. Ja, det var kul. Ja, har du någon favorit då? Av något diverse? Nej, jag vet inte. Inte halsband i alla fall. Nej, men alla plaggen har varit... Ja, jag gillade verkligen de gråa kostymbyxorna med de vita ränderna, de är väldigt nya. Och den outfiten, när man hade då den vita hoodien, det tyckte jag var jättesnyggt. Ringarna gillar jag väldigt mycket. De snygga. Och jag gillar skorna. De tycker jag är väldigt fint. Ni får gärna ta och kommentera om ni hade någon favorit av vad Carlis hade på sig idag. Ta och gilla videon om ni tyckte om den och ifall ni vill att jag ska göra fler videos där jag stylar Carl. Eller om Carl ska styla mig. Va? Ja. Som sagt, gilla videon om ni tyckte om den. Så får jag tänkt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!